Hans Johannesson, Europol. Vad är det? Det är en systerorganisation till Interpol. Är min bror också här? Är det okej med honom? På midsommarafton fredagen den 23 juni skäl du och din bror Emil Karlberg tillsammans med Paul Skogland och Emanuel av Ederhorn 37,8 miljoner euro, eller drygt 354 miljoner kronor, från fondkommissionsfirman Porter, Friberg och Singleton i Stockholm. Den 24 juni anländer du, din bror Emil, Paul och Emanuel hit till Palma. Ert ärende var att hämta ut pengarna som ni stulit och fört över hit. Paul Skogland, 32. Ökänd ekobrottsling från Molde. Tidigare straffad för ett flertal grova finansbrott. Häktad i sin frånvaro. Eftersökt av norska Ökokrim och Interpol. Europol har från och med idag tagit över hans fall. Viktor, du har en Paul här som vill träffa dig. Tack. Hej. Är det vanligt med manliga receptionister här i Sverige? Har du tid till lunch? Ja, jag ska bara stänga ner så. Hur lärde du känna Paul Skogland? Paul. Hur lärde du känna Paul? Jag träffade honom genom en bekant. Manne. Jag hoppar in om leveransen. Jag vet. Det gör det på riktigt. Emanuel av Ederhorn. Det fjärde geniet. Berätta om honom. Manne, han är en... vad är han? En adlig kille utan jobb. En bortskämd jävla snorunge som får 40 000 i månaden sin farsa. Som han är jävligt bra på att göra om. Han brukar säga att det är ett hårt men hederligt arbete. Fast egentligen så tror jag att Pauls intresse för mannen var ingången till mig. Vad ville du? En kollega där som har ett konto till en kunde. Har inte du någon telefon eller? Nej. Det är en konto och det kommer in
mellan som 20 och 30 miljoner euro i månaden. Det är så pengar som ingen kommer att anmäla. Visste du? Nej. Det är ingen som kommer att anmäla. Du Paul, jag håller inte på med sånt. Okay. Förresten, hur fan har du fått tag i den där informationen? Jag håller inte på med sånt. Wallenbergare. Ja, så bra. Tack. Tack. Ja. Fan, du vet vad Wallenberg själv drack detta är. Vad han spiste? Nej. Äta. Pommock. Nu, Paul. Det funkar inte. Du, min kollega som du pratar om, vem är det? Hur är det? Ni övervakningskamerorna, de kan självklart bara kopplas ut. Och jag har tallarna till det på kontot. Magnus Bjur. Okej, tack för lunchen. Glöm det. Okej, du säger nej till sinnssyka miljoner. Du, Peregrin fixar mina miljoner. Men tack för att du frågade. Jag bor på Berns, så du kan bara ringa mig. Sterno. Viktor Karlberg. Varför svarar du inte på mobilen? Ja, just det. Fan. Vi skulle käka lunch. Har jag redan käkat. Med vem då? Ingen. Jag ville vara i fred. Jag måste lägga på Bjur eller någonting. Du har en skuld till oss. Nej. Jo, det har du. Du har handlat med Peregrin i Hongkong med firmans pengar. Jaha, det är ingen skuld. Det är ett utlägg. På vems uppdrag har du gjort det? Finns det någon redovisning? Nej, det är mitt eget initiativ. Så du hade tänkt redovisa efterskott? Ja. Alltså, jag kommer ju självklart betala tillbaka allting. Med ränta såklart. Magnus, den här dealen den håller på att gå igenom vilken dag som helst. Nej, det gör den inte, för jag har precis stoppat den och då låg du back med 12,1. Du har 2 veckor på dig att skaffa fram dem. 12,1? Annars blir du uppsagd med omedelbar verkan och polisanmäld. Magnus. Och polisanmäld för grov trolöshet mot huvudman. Viktor Karlberg, du är tagen på bar gärning. Vi sysslar inte med sånt här. Magnus, kan du inte låta pengarna ligga kvar? Du handlade med 100 miljoner. Med firmans pengar. Alltså, Magnus... Gör inte så här. Ge mig en chans åtminstone. Det... Som sagt, vi sysslar inte med insideraffärer. Du har en bokförd skuld till oss på 12,1 miljoner och du har 2 veckor på dig att skaffa fram dem. Jag söker en av era gäster på skolan. Finns han där?